Tjena allesammans, välkommen till Pottish Predicts Catwise Group A och B. Jag tänkte nu berätta för er vilka jag tror kommer gå vidare från grupp A och grupp B nu i Katowice. Jag kommer gå in på detaljer varför just det laget och det andra laget kommer gå vidare. Sen får ni göra vad ni vill, om ni följer mina steg eller om, ja, om ni inte gör det. Men i alla fall. Jag kan först börja med att säga att det laget som kommer gå vidare A, garanterat, är Fnatic. Då Fnatic har spelat väldigt bra, inte minst sagt på LAN. De har spelat bra på online också. De har liksom ungefär 33, ja 5, de har vunnit 33 kartor och förlorat 5 på de senaste månaderna. Jag tror att det var kanske från när, kanske runt förra DreamHack i vinter, ungefär någonting sånt, vilket är helt sjukt. Så jag skulle nog säga att Fnatic är en klar pick att gå vidare ur grupp A. Sen kommer vi till en svår sak. Det har sett ett Flipside Tactics som har spelat väldigt bra den senaste tiden. Som har slått lag som HR och de står kanske till och med Navi idag. Om nu Navi vinner över HR. Men i alla fall. Flipside har spelat väldigt, väldigt bra. Och det har Voxer Minor också gjort. Som typ 16-0-ade sin 16-0-ade inser kvalet från Australien. Men dock så är ju lagen i Australien inte lika bra som de är i övriga delen av världen. Förlåt, men så är det inte. Men jag tror dock att Voxer Minor är inte tillräckligt bra att slå ut antingen Flipside eller Natus Vincere. Även om de slog ut lag som Dignitas i kvalet in till Major. Men tyvärr så tror jag inte det. Okej, då har vi två lag kvar. Flipside Tactics och Navi. Jag skulle säga att just nu, eller om vi backar tiden, kanske 4-5 veckor sedan, då jag inte hade sett Navi någonting, för de inte hade spelat så mycket. Och Flipside hade då vunnit mot HR. Skulle jag nog ha bettat på att Flipside skulle gå vidare. Men jag tror ändå att Navi kommer gå vidare, för de är ett bättre lag just på LAN. Och att Flipside får inte använda sig av Simple i ESL1 Katowice, då han är bannad från alla ESL-events då han har fuskat. Jag tror att det var så. Yes. Då har vi grupp A. Jag tror att Fnatic går vidare och Navi. Många tror också att det kommer bli en, det är så här att uppbyggt, ett lag möter ett annat, vinnaren går vidare, sen är de andra två lagen möter också varandra och vinnaren går vidare, sen möter förlorarna i båda matcherna varann och vinnarna i båda matcherna möter varann. Och den som vinner i vinnarmatchen går direkt vidare från gruppspelet och den som förlorar vinnarmatchen får möta den som vinner i förlorarmatchen. Alltså till exempel så här. Voxer Minor kör mot Flipside Tactics i förlorar mot förlorarmatchen. Flipside Tactics vinner. Då får de möta förloraren mellan Fnatic och Navi. Och ja. Och många tror som sagt att Navi kan slå Fnatic. Och då måste Fnatic antingen möta Flipside eller Vox. Men jag tror i alla fall att första gruppen kommer sluta så här. Okej. Grupp B är det ett lag som är klart som kommer gå vidare ur gruppspelet om inte någonting händer. Vilket skulle vara den största skrällen i Counter-Strike Global Offensives historia. Att just Team Envious inte går vidare. Det hade varit väldigt, väldigt, väldigt stor skräll skulle jag dock säga om de inte gjorde det. Så jag tror de går vidare. Sen har också Pentasport spelat ruggigt bra den senaste tiden. De har vunnit överlag som Titan och Fnatic. De också vann de över Titan på
season och på Fnatic på Catch. Men jag tror ändå att Pentas esports kapacitet är inte lika hög som Titans är. Då Titan är på pappret och generellt över tid ett mycket bättre lag, en mycket bättre lag än vad Penta är. Så jag kommer nog lägga mina pengar på Titan den matchen. Och där har vi det. Varsågod. Nu har jag visat er vad jag tror de två första grupperna kommer sluta. Men det är upp till er om ni vill följa mina instruktioner. Men ni ser ju själv här så har jag Gold ESL 1 Cologne 2014 Pick'em Challenge Trophy. Så jag vet nu ändå lite vad jag gör. Men i alla fall, det var den första videon av två. Och imorgon kommer... Ja, jag förklarar för er vilka som kommer gå vidare från grupp C och D. Men det var allt för idag. Jag hoppas att du gillar den här videon och kan prenumerera på mig och Team Property och se mycket mer roligare saker, fast det var skitkul, i framtiden. Hej då! Ta hand om er.